problem som vi själva tvingats lämna skolan för. Två andra heltidsjobb. Hög interaktion på våra sociala plattformar. Marknadsanalysen. Och höger i känslan av att... Det är äntligen dags, som jag har längtat. Varmt välkomna ska ni alla vara till det första riktiga avsnittet av Draknästet Pitch Review. Där vi kommer kika på den nya säsongen av Draknästet 2021. Höjdpunkter där vi kommer att analysera några av de bästa pitcharna som entreprenörerna har presenterat och lära oss helt enkelt vad de gör bra ur retorisk och kommunikativa synpunkter. Mitt namn är Filip Reineby, jag som är den stammande retoriken. Vi kommer att börja kika på det första avsnittet och en av höjdpunkterna därifrån med Lisa Eriksson och Klara Lidman från Redlocker. Redlocker började som ett UF-företag där de grundarna helt enkelt har nu omvandlat det till ett aktiebolag. Och de har nu alltså pitchat i Draknästets nya säsong 2021. Vi ska titta på hur deras pitch gick, vad vi kan lära oss från det, vad de gjorde bra, så häng med. Hej allihopa! Hej. Mitt namn är Klara Lidman och det här är min medgrundare Lisa Eriksson. Hej! Ja, det blir ju paus direkt där. Vad är det för intryck de ger? Jo, det är ju bara superpositivt. Den här typen av introduktion är det få som faktiskt gör när man ställs inför investerare. Men det du vill ha när du möter investerare, när du pitchar, när du säljer, är så positivt intryck som möjligt. För om du ler, om du ger ett positivt intryck, så kommer den energin smitta av sig på de som lyssnar. Och därmed kommer de vara mer benägna att se positivt på det du har att säga. Ett problem som vi själva tvingats lämna skolan för många gånger. Vad är anledningen till att skolor och arbetsplatser inte erbjuder gratis mensskydd i dagsläget? Det är ju exakt det här som investerare älskar att höra. När du kopplar samman din passion, ditt driv, din resa med det du säljer, det du pitchar, det du investerar. Det skickar signalerna att det här är någonting som du personligen har ett starkt engagemang i. Det här skapar inspiration, en känsla av motivation. Under 3 månader... På sidan av 2 andra heltidsjobb så har jag och Klara skrivit 60 kundkontrakt. 2 andra heltidsjobb. Den ansiktsmimiken, det är precis det som skapar energi och dynamik i en presentation. Det förstärker ju budskapet du faktiskt skickar ut. Ansiktsuttrycket här säger att de har lagt ner tid, svett och antagligen också tårar på någonting som de har gjort vid sidan av 2 heltidsjobb. Att kunna använda ansiktsmimiken på det här sättet är otroligt imponerande, speciellt för den här åldern. De är 20 år gamla, de har en presentationsteknik som är on point. Lär dig av det här när du ska pitcha som ett proffs. Vi har hög interaktion på våra sociala plattformar. En del av dem har upp till 250 000 visningar. Och det är de som skapar trycket underifrån mot vår kundgrupp. Det här är ett riktigt snyggt sätt att både stärka sitt eget etos genom att berätta hur många följare de har, hur mycket interaktioner och visningar de får på sociala medier, samtidigt som de kopplar det till en marknadsanalys. Det vill säga, hur många är det som står bakom det här? Hur många är det som har det här behovet? Hur många människor kan de hjälpa genom att till exempel få investering av drakarna? Otroligt skickligt presenterat i att både stärka etos samt presentera en marknadsanalys. Kanske att någon av er sitter och funderar på vilket samhälle du vill att dina barn eller barnbarn ska växa upp i. Tack! Ja, det var inte bara jag utan även Jonas Eriksson här, en av drakarna som log. Vilken avslutning! Alltså stor applåd till Lisa och Klara från Redlocker. Vilken presentation, vilken pitch! Avslutningen här med en retorisk fråga är otroligt skicklig i att skapa den här undermedvetna känslan hos drakarna att investera i oss på Redlocker så kommer vi tillsammans att skapa ett samhälle som du och dina barnbarn kan fortsatt växa upp i och vara stolta över. Det är en avslutning som heter duga och nästan ger som en rak höger i känslan av att det här är bara någonting vi måste investera i. Det här var allt ifrån det första avsnittet av Draknästet Pitch Review. Hoppas du har lärt dig någonting nytt som du kan ta med dig när du ska pitcha som ett proffs. Vi ses förhoppningsvis i nästa avsnitt. Tack för att du har tittat.